Hej och välkomna till den här hallen. Jag har hoppat ganska mycket kläder och jag har hoppat lite accessoarer. Storleken som jag har finns typ inte i någon butik. Om man har över storlek 44 så är det i princip omöjligt att hitta kläder i en butik. Som Gina TK som jag alltid handlade på för kan inte handla där mer för saker passar inte. H&M kan jag heller inte handla i butik så jag får beställa online och sen så får jag lämna tillbaka varorna i butiken. Så det är därför det blir H&M. För att det är enklast för mig att kunna lämna tillbaka saker. Och eftersom jag inte kan handla kläder i butik så måste jag ju alltid beställa typ tre exemplar av varje plagg. För att jag vet inte vad som kommer passa mig. Jag har en del grejer som jag vet redan nu att jag kommer returnera. För att ja, men det passar inte, det var inte snyggt. Ni fattar. Men jag tänker att jag kan visa er det och förklara varför jag inte tyckte om det. Jag köpte en kjol och den här tyckte jag såg jättefin ut på hemsidan. Var dock inte lika fin på mig. Jag köpte den i storlek 44 och storlek 46. Och jag tycker att storlek 46 blir liksom för stor för mig. Men storlek 44, jag tycker den sitter lite tight. Så att när den sitter här i midjan så typ är det så här jättemycket fett. Det här var min tutta. Jättemycket fett som liksom hänger över. Jag tycker inte det ser snyggt ut. Och det satt konstigt på min kroppsform. Och jag kan liksom inte ha den så här typ i midjan. För att då blir den för lång. Så den här lämnar jag tillbaka. Jag har massa så här exemplar som ska lämnas tillbaka som är av en storlek som inte passade. Jag köpte även ett par svarta läder leggings. Och jag tog dem i storlek XL och storlek L. XL var alldeles för stort för mig. De satt jättelöst överallt. I midjan, över rumpan, i benen. Storlek L. Lite lösa i midjan. Men jättestora i benen. Så det såg inte alls bra ut. Men de var liksom så här jättetajta här precis i grenen. Så jättekonstigt ut. Så de får jag åka tillbaka. Inte alls en passform som passar mig överhuvudtaget. Denna köpte jag på rean. Och det är en sån här smockad topp. Som jag tänkte kunde bli väldigt fint i sommar. Men den här, alltså den är så här hemsk ut på mig. Det ser ut som jag är typ en instoppad falukorv. Och den är alldeles så stor. Alltså den här är ju liksom. Det skulle ju vara typ som en crop top. Men på mig den här är som en hel, alltså full vanlig tröja. Och det ser jättekonstigt ut när det är liksom det här materialet. Och just att det liksom bara ska vara en typ topp som, alltså, som är kroppad. Alltså ser jättekonstigt ut. Men jag hade liksom inte kunnat ta en mindre storlek. För då hade den liksom inte gått runt min kropp. Men den är alldeles för lång. Jag köpte två så här mjukis tröjor. För att vad har jag på mig mest egentligen? Jo, det är bekväma mjukisbyxor och mjukiströjor typ. Och träningstights. Så jag ville införskaffa mig några mjukiströjor. Som liksom är snygga. Som ändå ser okej ut att ha på sig. Även fast det liksom är typ en pyjamas. Istället för att jag typ så här alltid går runt och ser ut som en man. För att jag alltid har sämst kläder. Men alltså de här var så korta. Den här då, den gråa. Alltså visst, de skulle vara kroppade. Men alltså de här slutar under tuttarna på mig. Och jag vill inte ha det på mig liksom. Jag tycker inte det är snyggt. Annars tyckte jag om denna. Den hade axelvaddar också. Så att jag tyckte den satt väldigt snyggt utöver att den är alldeles för kort. Och sen den här vita. Som jag köpte. Den på rätt håll. Vad är rätt? Vad är fram? Här är fram. Vit och som är text. Så tyckte han var snygg. Men de här armarna ni ser. Det är ljuset. Armarna. Alltså de. Ni ser att det är sådana som alltså går ner. Så att den här sömmen slutar typ här. Och det ser inte bra ut på mig. Alltså jag ser ut som en fyrkant. För mina axlar är ganska rundade. Så att tröjan liksom bara. Och så just med den sömmen. Alltså det ser ut som jag är svamp på fyrkant. Alltså det ser hemskt ut. Och sen så var den även alltså jättestor.
jag tror den är storlek L. Alltså som ni sa, den är så här jättebred. Och den ska ju vara oversize, men alltså den här var alldeles för stor. Och sen samma sak med denna, så jag tror inte att jag hade kunnat ta mindre storlek, för att då hade den blivit alldeles för kort. Båda de här två får åka tillbaka till affären. Den här toppen är jag lite osäker på om jag ska behålla eller inte. Jag tror jag ska lämna tillbaka den. Den är verkligen jättefin. Det är en sån här med blommor och alltså jag tycker verkligen om den. Men den är för stor i armarna. Den ska liksom sitta uppe på, alltså ovanför axlarna, men den är för stor. Så den åker liksom ner och jag tycker inte det ser så fint ut. Det ser liksom ut som jag håller på att gå och tappa min tröja hela tiden. Så jag tror jag ska lämna tillbaka den. Och liksom samma sak med denna, jag kan inte ta mindre storlek, för då går den inte runt resten av min kropp. Jag tror jag lämnar tillbaka den, för att alltså jag vill inte behålla någonting som jag inte känner att jag kommer ta på mig eller tycka om. Jag köpte så här tråkiga grejer egentligen. Såna här cykelbyxor som är i hudfärgat tyg. För att jag tycker om att ha såna här under när jag har kjol. För jag vill liksom inte visa hela höven om jag böjer mig ner och sånt här. Då känns det bättre att ha såna här under. Det känns tryggare. Eller om det skulle blåsa och så här. Jag vill alltid ha typ cykelbyxor under när jag har kjol. Och jag har bara svarta och vita och det syns ganska tydligt igenom på vissa kjolar. Så då tänkte jag att de här är ju helt perfekta att ha under, för man kommer inte tänka på dem. Jag köpte faktiskt skärp. Jag köpte här två storlekar, L och XL tror jag. Och jag kommer behålla den i L, för det är den som passar bäst. Alltså det var inte jättestor skillnad i centimeter på dem, typ en sån här bit. Då tänkte jag, bättre att ta L, för då blir inte snöret så jävla långt när man har spänt skärpet. Och jag köpte en sån här stickad typ väst. Alltså jag tycker det här är så snyggt. Med en vit skjorta under och sen sån här över. Jättesnyggt. Den här är i storlek L och den är väldigt stor och liksom oversize. Bekväm, alltså man skulle kunna ha den liksom utan någonting under och den sticks inte och sånt här. Så jättenöjd med denna. Och den här tror jag verkligen att jag kommer få jättemycket användning för. Liksom både nu på våren, under sommaren och även på hösten och vintern. Det är liksom en sån här all around tröja. Jag har typ inga pyjamasar. Jag har slängt typ alla som jag hade innan. Och sen så typ alla pyjamasar som jag haft förr har varit väldigt så här typ jättefärgglada. Typ Hello Kitty pyjamas och sånt här. Men jag vill ha en pyjamas som passar in i mitt hem. Och allting är ju beige. Så då passade jag på att köpa ett pyjamaset med då ett par shorts. Och sen en matchande tröja. Och det är lite så här ribbat material. Jag tror den är i storlek L. Den är väldigt stor och skön och jättemysig att ha på sig. Och jag brukar inte sova med kläder på, men det är ju skönt att ha såna här att bara springa runt i lägenheten när man bara är hemma och chillar. Jag har länge velat ha ett par läderbyxor, alltså de fejkade. Svarta har jag velat ha, det var därför jag köpte de här leggingsen. Men vi går ju mot ljusare tider, det är ju vår. Så jag köpte faktiskt ett par beige. Det här är Loose Mom Fit High Waist. Och de här är i storlek 44. Jag köpte i storlek 46 också. Men 46 var alldeles för stora. Och det är de här som liksom sitter bäst på mig. Alltså jag har jättesvårt med byxor. Alltså jag behöver en ganska stor storlek i midjan. För typ all min vikt sitter i magen. Men jag har ju inte särskilt, alltså, stora ben. Så benen är alltid för stora. Och jag tycker det är så fult när byxorna liksom sitter som en påse på benen. Det blir inte snyggt. Alltså sådana här byxor ska ju ändå vara tajta på något ställe. Och det är så fult när det liksom bara liksom är pösigt. Så det är jättesvårt för mig att hitta byxor som sitter snyggt. För att mina kroppsproportioner går liksom inte ihop med hur man syr byxor. Men de här tyckte jag ändå satt helt okej.
Alltså de blev så jävla varma bara. Så jag hade på mig dem i, alltså när jag provade dem bara, hade på mig en jättekort stund. De blev jättevarma i det här materialet. Så man får ha dem en kall dag. Jag köpte ett linne, det här var på rea. Det är ut och in. Där tänker jag att jag kan ha till typ jeans och sen någonting över. Jag tänker inte att jag ska ha det alltså bara så här löst, utan någonting över, för jag tycker inte riktigt att det alltså sitter så jättesnyggt. Det ser lite konstigt ut typ här vid armhålorna. Om jag hade betalt fullpris på den här så tror jag inte att jag behållit det. Men det här var på rea och jag tänker att det är bra så här basic grej att kunna ha under jackor, koftor. Den här, den är i storlek XL och så är det lite så här rynklad i mitten. Jag köpte mig faktiskt en liten kjol. En svart satinkjol. Jag tog den här både i storlek L och XL. Och jag tog storlek L för att XL var för stort i midjan. Och ni vet ibland när saker liksom så här bara ser alldeles för typ stort ut. Alltså det ser typ ut som att jag hade ett tält. Och liksom min röv såg gigantisk ut. Och jag tyckte inte det var jättesnyggt. Så jag gillar längden mer på den som var i XL. För att den var lite längre. Men allt annat såg hemskt ut. Så jag får vänja mig lite med den lite kortare kjol. Alltså den är inte kort egentligen. Men jag vet inte om det är för att jag har blivit gammal. Men jag tycker typ att allting som är ovanför knäna är kort. Sen så fick det faktiskt bli ett par jeans, för om ni kollar på mina vloggar så köpte jag typ två par jeans, eller var det tre, jag minns inte riktigt, i, när var det, typ i augusti förra året. Men jag kan inte ha någon av de byxorna längre, de har blivit för stora, så att jag behövde köpa ett nytt par. Och sen var det även väldigt så här mörka jeans, jag ville ha lite ljusare jeanstyg nu till våren. Så de här är i storlek 46. Det här är också så här konstigt med storlekar. För de andra jeansen jag köpte, de är också i storlek 46. Den ena är i storlek 44. Och det är liksom inget sånt här stretchtyg, utan det är liksom hårt jeanstyg. Och de är för stora. Och då tänkte jag att när jag köper de här byxorna, då köper jag dem i storlek 42, 44, 46. För att jag vill ändå köpa 46 för att man vet aldrig med jeans liksom. Nej, då måste jag ändå ha de här byxorna i storlek 46. Även fast 46 och 44 var för stort för mig. Det är därför jag hatar att handla online. För alltså man vet ju aldrig någonsin hur kläderna kommer passa. För storlekarna är ju helt åt helvete. Jag har använt de här en gång. Och jag har lyckats skita ner dem på den korta stunden som jag hade dem på mig. Jag älskar verkligen färgen på jeanstyget. Jag köpte mig en jacka. Den här var på rea. Och det är en sån här vampyrjacka. Storlek L. Jättefin. Alltså det är en kappa fast i läderform. Och jag tycker det är så snyggt. Alltså så snyggt. Den här jeans. Något linne, tröja, alltså jättesnyggt. Jag älskar verkligen den här vampyrjackan. Jag köpte faktiskt ett paket med trosor för alltså jag kunde inte låta bli. För alltså de här är så söta. Det är såna här där det står alltså veckans dagar på. Ja, så söta. Så jag var tvungen att köpa dessa. Sjukpack, tre sista klädesplaggen. Det är så här mysplagg. Jag köpte två stycken träningstights. Kommer jag träna i dem? Nej. Kommer jag mysa i dem? Ja. Alltså det är ju så bekvämt med träningstights. Alltså det är verkligen det. Ett par träningstights och typ en tjocktröja eller en löströja. För ett katt hår i ögat. Det är ju typ det mest bekväma man kan ha på sig. Och som jag sa innan, jag vill ha mer typ bekväma kläder som jag kan ha på mig så här mitt i veckan. För jag har ju arbetskläder på jobb, så jag tar aldrig på mig alltså något annat än mjukisbyxor som är Sebbes, en hoodie som är Sebbes, så här mitt i veckan, för att det känns liksom inte lönt för mig att
ta på mig vanliga kläder för att jag ska ändå iväg till jobbet och då har jag ändå arbetskläder liksom. Men jag känner mig ganska så sunkig så jag skulle vilja ha några så här bekväma kläder som ändå ser snygga ut. Så jag beställde ett par gröna träningstights och sen även ett par svarta. Jag gillar de svarta mer för att de gröna är ganska så genomskinliga så man ser trosorna igenom jättetydligt. Och det gör man inte på de svarta. Jag köpte även ett par svarta mjukisbyxor. Jag lever ju i mjukisbyxor. Jag har på mig det i princip varje dag. Det är ju det skönaste som finns. Så liksom här. Samma tanke här. Nu har jag ett par egna mjukisbyxor. Så behöver inte Sebbe bli sur för att jag tar hans. Och de har så här. Vad heter det? Resår i foten och det tycker jag om så att de sitter tajt åt där. Jag tycker inte om mjukisbyxor som är alltså utsvängda. Jag, nej. För det första är jag alldeles för kort för sådana byxor så att jag trampar på byxorna när jag går. Och sen för det andra så tycker jag inte att det är särskilt snyggt. Någon dag hade jag tråkigt så jag var inne på Shein i appen och kolla på accessoarer och sen så råkade det bli så att jag klickade hem några saker. Jag är lite besatt av deras smycken och sånt här. Jag känner att smycken är liksom sånt här, alltså det blir lätt att det är typ inte kanske är så trendigt längre. Och då är det väldigt tråkigt om man har lagt jättemycket pengar på smycken. Och smycken, även fast man köper dyra smycken, det är jättelätt att ta sönder smycken. Alltså om ett armband kostar 30 kronor eller om det kostar 1000. Alltså om du fastnar i någonting så kommer det gå sönder oavsett. Så jag tycker inte att det är så här jättevärt att köpa dyra smycken. Örhäng och sånt här kan jag köpa dyrt. Särskilt om det är örhängen som jag ska ha på mig varenda dag och inte ta av. Men alltså annars så tycker jag bara att det är liksom bortkastade pengar. Och Shein har ju liksom så här liknande smycke jämfört med typ Gina Tricot och H&M, bara att det är mycket billigare på Shein och det är säkert tillverkat på samma jävla ställe. Så köpte på Shein istället. Så sparar ni pengar. Jag har ju blivit lite så här besatt av sådana här typ chunky ringar i färgglada färger och jag är ju absolut inte en person som tycker om färg. Ändå sitter jag i en rosa tröja. Men typ sånt här går bra, lite så här nertonade färger och om jag typ ska ha beige kläder på mig så kan jag ha en grön ring. Alltså det är typ så långt jag går med färg. Så jag köpte ett sånt här pack med några stycken. Ringar är lite så här. Det finns inte mer än en storlek. Och jag har ganska feta fingrar. Så det är, ja, alltså ni ser. Mina fingrar blev väldigt lätt uppsvällda. Så alltså mina fingerstorlekar kan väl ändra sig typ 5 gånger på en dag. Jag kan ta på mig en ring kanske klockan 1 och klockan 2 så typ håller mitt finger på att dö och jag får inte av ringen och klockan 5 så är ringen för stor. Alltså mina fingrar svullnar väldigt lätt. Så jag köpte även en sån här tvåpack med en grön ring och en lite större ring med grönt, blått och gult. Den här ringen var ganska liten så den kan väl inte riktigt så här, alltså ha ända nere vid roten. Men typ här på tummen så här kan jag typ ha den. Och den där var lite mer så här elastisk. Den sitter typ på gummiband eller något. Så att den är lite mer töjbar. De här. Jättefula. Men ändå coola. Jag tänker liksom så här typ i sommar om man har på sig typ bara vitt eller bara beige eller bara svart. Så kan man ha de här örhängena så får man ändå lite färg. Ja, alltså jag tyckte det var ändå någonting som sa till mig att jag skulle köpa de här. Men jag vet inte. Jag köpte ett till par örhänge. Jag trodde de här skulle vara mycket mindre. För folk hade skrivit i recensionerna att de var väldigt små. Men jag tycker det här är väldigt stora örhänge. Jag trodde det skulle vara sådana jättesmå, söta med diamanter på. Men de var väldigt mycket större. Men de är fortfarande fina och jag kommer använda dem. Det är väldigt ofta så på Shein. Alltså läs alltså måtten på grejerna. För man får ju så här en bild i huvudet på hur någonting kommer att se ut.
Och då kan man tro att någonting är antingen jättestort eller jättelitet. Och så stämmer det inte alls när man får det. Jag köpte två halsband. Samma liksom design. Bara att det är två olika färger. En grön och en vit. Jag tyckte att den här kommer vara jättefin i sommar. Det är typ som en choker. Med stenar. Just det. Jag köpte faktiskt ett mobilskal. Jag har tröttnat på det jag har. Mobilskal känns som en sån här jätteonödig sak att köpa, för egentligen vem bryr sig. Men man behöver ju ha ett skal på. Eller jag behöver det i alla fall, för att jag tappar min telefon x antal gånger om dagen. Om man har ett skal på, även fast det är ett sånt här billigt skit, så hjälper det faktiskt. Jag kände ju så här, jag vill vara lite färgglad ändå. Så jag köpte det här, som är lila med blommor på. Jag köpte en liten praktisk sak faktiskt. De har ju en del såna här grejer som typ förenklar livet. Det här är en sån här som man kan ta bort hår från kläder. Och även möbler. Så jag har ju katter och det är kattår överallt. Så jag tänkte att den här kan användas till kläderna och framförallt till soffan. När jag vill ta bort katthår. Jag har länge velat ha såna här hårband, flera stycken, så att jag lättare kan tvätta dem jag har och byta ut. Och så har jag även velat ha som har varit i vitt eller beige. Så jag köpte mig två stycken. Vi hoppas att de här passar mitt stora huvud. Den ena är vit med en liten rosett. Jätteskönt material. Och sen så köpte jag en sån här beige. Och ett sånt här har jag velat ha skitlänge, så man kan öppna så här. Så man sätter det liksom, ja, man runt om och sen så kan man sätta fast det så här. Sen det sista som jag köpte på Shein, det är solglasögon. Och samma sak som jag sa i min förra Shein-haul, så vill jag inte köpa dyra solglasögon. För solglasögon går sönder väldigt lätt. Och jag har ett par liksom så här dyrt par. Som jag har styrka i. Som jag använder jätteofta. Men sen såna här som typ är så. Som de här som är lite så här, lite mer vågade och roliga. Vill jag gärna köpa typ lite billigare. För att jag kanske inte kommer använda dem lika mycket. Men de här tyckte jag var skitsnygga. Gröna. Men frågan är om de är snygga på mig. Ja, men det. Jag tror nog ändå att. De här. Kommer jag få användning för i sommar. De är väldigt bekväma faktiskt. De sitter liksom lite tajt här över, ja, där bågarna är liksom. Så att de kommer liksom inte ramla ner. Och de sitter väldigt bekvämt på näsan. Så de här känner jag mig nöjd med. Och jag älskar verkligen färgen. Så det var faktiskt allt. Jag har hoppat. Ni får jättegärna skriva i kommentarerna om ni tycker om att se på hauls. Eller om ni tycker det är skittråkigt. Nästa vecka så kommer det komma en blogg. Jag lovar. Det har varit dåligt med bloggar på min kanal. Men jag lovar det kommer en blogg nästa vecka. Och då ska jag även berätta lite mer om vår flytt. För jag har fått ganska mycket frågor om det på Instagram. Så jag ska prata om det mer i vloggen för er som undrar. Men ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video som är på söndag. Och då blir det en vlogg. Hejdå.